I diagrammet visas sex olika korrelationer mellan variabler x och y vilket av diagrammen a till f visar starkast korrelation. och Korrelation det talar om om det finns något samband mellan de här båda variablerna, de här båda sakerna x och y. Till exempel, det kan vara skostorlek och längd. Hör skostorlek och längd ihop? Ja, en person som är kort har ganska små fötter. Och en person som är längre brukar ha längre fötter. Så det finns ett visst samband mellan längd på en person och skostorlek. Sådär. Och ju tydligare samband vi har mellan två olika saker. Desto mer centrerade blir de till en linje. Och här, här ser vi det här brukar jag kalla en hagelsvärm. Här så ser vi ingen koppling mellan den här eh, händelsen, den här saken och den här saken. I det här fallet så ser vi det att den här börjar ju närma sig en linje. Vi har kanske någon linje som är här någonstans. Så vi ser att när det här värdet ökar så verkar det här minska. Det, vad nu det här betyder, vad det handlar om, det ser vi ju inte. Men vi ser att det finns ju något samband. När den här ökar så verkar värdet på y minska. Och här ser vi en ännu tydligare korrelation, ett ännu tydligare samband mellan de här båda sakerna x och y. Och i den här uppgiften, D, eller i det här diagrammet, D, så ser vi att här är de ju jättecentrerade till den här linjen. Och En stark korrelation betyder just att de är väldigt eh, nära en tänkt sån här linje. Så det korrekta svaret här, det är alternativ D.